Jag ska bildvideo, om det heter så. Jag kommer inte riktigt ihåg. Men då ska jag sminka henne. Det vill säga. Och hon ska inte få bestämma. Jag ska ta ut alla mina saker om jag behöver någonting. Den här tror jag behöver. Så sen tar jag ut den alltså. Det är ju rosa. Rosa rullarna. Och så de här 3 sakerna behöver jag nu. Först den här borsten, eller puff. Och sen är den här och sen är det. Det är lite roligt. Och här ska jag ta också lite saker. Då ska vi ha den här rosa. Och så ska vi börja ha andra rosa. Så här. Alltså frågan får inte ni se jättemycket. Jag tycker att det blir så komplicerat alltihop. Den ska vi ha. Och den. Och så ska vi ha. Ska det här. Rosa. Ja, det blir jättebra. Okej, då kör vi bara igång då. Sätter du emot mig? Då ska jag börja. Jag tänker typ göra en video varenda dag så ni vet. Men det är inte, för jag har redan lagt upp 2 videos ju. Så jag ska fortsätta bara. Okej. Tjena. Jag tar bort den här. Där pushar jag. Här ska jag ha. Och här ska jag. Serum. Lämna serum. Ja. Bra. Okej, då ska jag börja. Visa dem. Andra. Kolla mot dem. Jag vill lära mig precis ganska mycket. Om ni inte gör det så beklagar jag verkligen. Ja, du får visa ansiktet lite. Du får gå fram och så visa kinderna. För jag vill att de ska se. För jag tycker inte det är roligt om jag ska videos. Och så ser man inte. Johanna, du ska gå in. Här, Johanna! Så visar du kinderna och allt. Så fram. Så visar du kinderna. Ja, visar. Det är väldigt fint. Tycker jag att det är fint. Tycker ni att de är det fint? Får ni gilla. Om ni tycker det var fint. Då får ni inte gilla. Då får ni... Nej. Ja, men Johanna, du kan inte röra mina saker. Ja, det är små barn. Nu ska vi ta den här. Den här. Förlåt. Alltså jag får... Där var den. Jag får sätta bara ner pinnen. Inte där, inte med pennan. Där var det pennan. Så kan du ta.
Jag måste kolla om det är så klart. Ska visa dem. Vissa ansikten för kameran. Ser du? Du måste titta in dit, Johanna. Det blir lite svart nu. Det blir lite svart. Nu är det den sista. Vet den. Nu ska jag ta vänta, vad ska jag? Den eller så här. Så. Så att jag snittar. Klara. Och så får du visa dem hur det ser ut. Vi ska ta bort det verkligen, Anna. Förlåt. Först den kameran. Närmare. Cecil! Cecil, gå nu! Sluta ta bort sminket det här! Jag ska det. Ja, det här var i alla fall blindsminkning. Titta in rakt in i kameran. Cecil, gå ut! Aj då!